i ljudet. Den kluckar. Underbart. Inte land så långt öga kan man se. Ja, ganska stora vågor. Jag gillar detta ljudet. Inget land, inget land. Inget land, inget land, inget land. I sikte. Man åker åt det hållet där, i riktning mot solen, då kommer man förr eller senare hamna i Danmark.